diktera villkoren lite grann. Ja, men Kalmarsund ligger mycket på spelvändning och gör det bra. Men det är, som sagt, Dalen så kommer det ha mycket boll. Ja, där har vi mål. Ja. Det är just Annie Wennerström. Ja, markeringen tappas direkt eller totalt i slottet där. De sticker in den på henne och står på en liten kvadratmeter yta där och skjuter. Och, ja, det är ett bra avslut och det är ett bra mål också. Att vårda det där anfallsspelet. Oh, bra läge av Öhman. En retur från Klara Forsén. Ja, oh, där har vi mål och den tar på Kalmarsundbacken Ellen Wilson. Skottet från Klara Forsén och vi har 1-1 i Umeå Energi Arena. Viktigt mål för Dalen kändes det som. Absolut, och det är en lite liknande situation där man får en liten kvadratmeter att skjuta på fastnät bakåt. Och det är allt som behövs i de där lägen. Nu är det lite tur med studsen också. Den tar ju där på försvararen framför mål och styr in där. Men Och vi har ett långskott som går i mål där och det är Ellen Wilson som får revansch på sig själv, jag vill säga. Hon stötte in bollen där till Dalens 1-1 mål och nu gör de mål från halvplan. Ja, det är precis det vi säger. De har en spelare framför där. Bra hemma av Sandra Tankes där. Ek fortsatt med bollen. Tittar Rebecka Johansson. Och där har vi 3-1. 3-1 och ja, det är en crossboll som styr, tror jag, på Felicia Lilja ner till en ganska fritt stående. Och vem du nu är ser jag inte riktigt här, men ska bara peta in den där vid stolpen. Bättrar man på sin statistik lite grann där i alla fall. Jag ska säga att det är nummer 3, Julia Lindhag, som gör. Man har inte jättebrott om förståeliga skäl. Oj! Och så kommer det ett mål som får räknas på det billiga kontot, tror jag. Ja, det ska sagt Wittig ha. Det är ett långskott från Kajsa Ek som letar sig in i mål. Och det är 4-1 för Dalen. Nej, 4-1 för Kalmarsund. Tar man upp bollen bra i Dalen. Se om man kan behålla den där nere också. Ja. Bra, Vanna Skyltbäck. Vi har reducerat 2-4, inhoppar en annan Skyltbäck, bryter in, hänger upp den i lågt i bortre. Och det är hennes första mål i Superligan till och med, tror jag. Ja, otroligt viktigt. Och som vi sa här, det är en spelare som kan dyrka upp försvaren helt själv. Hon är en väldigt teknisk spelare, så kul att se att hon tar det här initiativet, måste jag säga. Och då finns det lite nerv i matchen ändå, eftersom bara gått 2:40 av den tredje perioden. Här ska jag vilja att man utnyttjar lite grann när man liksom har Felicia Lilja på backplats nu, att hon kan trampa in lite grann. Oj, där har vi ett långskott från Filippa Nilsson, likväl som Ellen Wilson gör målet i Kalmarsund från halvplan, så är det Filippa Nilsson som visar att det lönar sig skjuta. Ja, då har vi i alla fall 1-1 i de där situationerna, och det är ju precis som på Dalemålet, så är det väl kanske ett skott som målvakten ska ta, men 3-4 då. 7:30 spelat av den tredje perioden. Och nu är det nog risk att det börjar bli lite nerver i matchen hos Kalmarsundspelarna. Så får vi se om man kan förvalta det på bästa sätt. 16:58. Powerplay för Dalen. Då har man ett annat powerplay inne. Och där har vi målet! Det är Anna Skyltbäck som hittar fram till Sandra Törnqvist. Ja, otroligt fint faktiskt. Jag tror det är med backen de petar in den där, Sandra Törnqvist till och med. Frågan är om det var meningen som en passning på det viset. Det var det nog faktiskt. Ja, hon styr upp den där med en bäcken i den här taket faktiskt. Och bra yta för Amanda Öhman här. Kommer till avslut. Ja, där har vi 5-4. Målskytt. Lagkapten Amanda Öhman. Ja, vilket avslut. Hon sätter ju den där rakt upp i krysset bara. Det är ingen tvekan alls, utan mycket bra pass här också från Anna Skyltbäck som skickar in den där. Ja, otroligt bra. Och vi har Dalens seger efter förlängning, 5-4.